Hej, Lennart Valterkallen här. Jag tycker det är aktuellt att se på hur utvecklingen går. Media som varit tysta väldigt länge tävlar nästan i att rapportera om islamiseringar, om hederskultur, om gängkriminalitet och sprängningar. Och Malmö som går stadigt back både ekonomiskt och trygghetsmässigt är väl ett exempel på att man har misslyckats politiskt någonstans. Det vore väl självklart att förstå om du tänker dig själv att hur många personer behöver vara engagerade i en parrelation för att det ska funka? Ja, två stycken. Och det innebär ju att man har ett ömsesidigt givande och tagande där båda är villiga att mötas. Men så som i relationer i det lilla och i det stora där ute så har man nästan vant sig vid att det är någon som ska anpassa sig för att passa in. Och en annan part kan vara den som hela tiden försöker förändra och tillrättalägga sin partner. Sverige är Jag skrev faktiskt en artikel om det här på Newsmill någon gång 2008 där jag angav att Sverige är världsmästare i anpassning. Och det här är vad då på den tiden för 10 år sedan. Helt enkelt för att jag mötte par efter par, familj efter familj, jobbade med integration och märkte att det fanns en anpassningstendens där någon trodde att den var tvungen att liksom krypa ihop eller krympa sig för att bli accepterad av den andra parten. Och det är ju det här som har skapat obalans och blivit nästan normaliserat. Och det mest skrämmande är ju att du och jag, och jag tror att alla i det här landet, det har vi i och för sig sett när politiker har åkt, kvinnliga politiker framförallt, och besökt Saudiarabien, så tar de seden dit de kommer med huckle och allt. Och det tar vi för givet att vi ska anpassa oss utomlands. Vilket vi naturligtvis ska göra. Vi har ingen rätt att gå in och förändra deras kultur, politik eller religion. Utan väljer vi att åka dit så får vi gilla läget. Men det sjuka är att samma mekanismer inte fungerar här i Sverige. Här har vi tvärtom bara vant oss vid och det ska vara givet att folk som kommer hit ska få vara sig själva och inte behöva anpassa sig till vår kultur. Utan tvärtom så är det vi som ska anpassa oss och gör vi inte det så får vi ta kritik. Då kallas vi populister om vi vill ha lite ordning och reda som Löfven brukar tjata om. Men nu rapporterar media på löpande band om unga flickor som inte får välja sin egen partner. De får inte välja någonting i sitt liv utan allting är styrt av föräldrarna. Man har alltså tagit med sig den så kallade hedern. Och jag fattar inte att begreppet heder överhuvudtaget kan ingå. Heder är ett positivt uttryck medan handlingen som det här hedern handlar om är negativ. Det som vi alla måste förstå är att just anpassning är någonting som är klassat som ett sjukdomstillstånd och det hör ihop med medberoenden. Och det här ser vi ofta människor som lever ihop med en alkoholist försöker anpassa sig för att rädda den här människan. Vilket innebär att det negativa hos den andra människan bara växer för att den får ju positiv energi från den anpassade. Det vill säga, ingen gränsar, ingen säger ifrån och framförallt man sätter inga spelregler eller krav på den som har den här sjukan. Ser vi på skjutningarna, ja då har man ju ägnat sig åt att leta fel på oss och vårt samhälle varför det blir så här. Utanförskapsområden och det ena med det andra. Men jag menar, är det så att man skapar utanförskap, vilket har blivit ett modus i det här landet. Inte minst när det gäller då utsatthet för pensionärer till exempel, man svälter ut dem. Det är inte så att de tillgriper vapen och våld direkt för att de lever i det utanförskap som samhället skapat. Måste sluta skylla på andra i vårt varande. Alltså en grundfråga är, vem har ansvaret över ditt liv? Det borde väl du rimligen svara att det är du själv. Men varför ställer vi inte samma fråga till de här killarna framför allt som lever rövare, spränger och skjuter. Och det här är ju bara en spiral som växer. Vi kommer att ha nytt rekord igen i år i skjutningar.
Nu tar man till grövre vapen, för det är så här de här människorna fungerar. Man hämnas och ger tiofall tillbaka på om man blivit kränkt på något litet vis. Ofta handlar det om skitsaker, det vet jag som jag kommer från den här branschen. Och det får växa till helt omöjliga proportioner. Och det här är ju någonting som våra politiker har skapat. Samma politiker som leker sandlåda lyckas skylla allting på ett enda parti. Att det är deras fel att det ser ut som det gör. Det är otroligt att folk fortfarande sitter och tittar på och tror på det här. Men jag hör ju Bert Karlsson och Bard och andra också öppna munnen. Och det finns några vettiga journalister, Lotta Gröning och Alice Teodorescu bland andra, som... ja, skriver väldigt mycket mer som det är än att hålla på med fake news. För jag tycker att det är bedrövligt sorgligt att se hur media försöker försköna den här bilden. Och det finns ju exempel på nu när fängelseplatserna är slut. Ja, då var det faktiskt en röst i radio igår som sa det beror på att polisen klarar upp fler brott. Ja, men bullshit. Polisen har demonterat så kraftfullt, speciellt efter omorganisationen, som har varit nere på 12% i uppklarningsprocent vad det gäller totalt alla brott. Skillnad från tyska polisen som klarar av 57% och finskas ännu högre förmodligen. Och man använder hela tiden det här med våldtäkter, till exempel anmälningsbenägenheten har ökat, vilket också är rent bullshit. Man lägger ner mellan 13 och 17 våldtäktsfall varje dag. Tjejer varken orkar, vågar eller vill anmäla för att det är ett dubbelt övergrepp, eftersom ungefär ja, de flesta blir friade i ett våldtäktsmål. Och sitta då, i och med att gruppvåldtäkter är som ensam tjej med försvarare, och sitta och bli utskrattad av de som har våldtagit dig i en rättssal, det är ingen höjdare. Så att det undviker man gärna. Så allt det här med anmälningsbenägenheten och polisen har griper fler och sådär, det är bara ren förnissa på verkligheten. Integration återigen bygger på att två villiga parter ska mötas. Och är man på hemmaplan så är det fortfarande så att det är hemmaplansregler som gäller, liksom i det lilla och det stora. Om folk kommer hem till dig så är det dina regler som gäller. Går du hem till någon annan är det deras regel som gäller. Varför ska vi då acceptera att folk som kommer hit, att deras regler ska gälla? Sveriges rikes lag, den tummar man på ganska flitigt. Och det är de här dumheterna och den här segregationen där man tror att det ska funka på ett sätt som aldrig har funkat förut. Att man har inte ställt om överhuvudtaget. Och nu är ju faktiskt våra politiker väl synliga i att de är mer intresserade av att sko åt sig makt än att ställa till eller rätta till det som de har ställt till med. Och jag tror fortfarande inte, som galenskapsteorin säger, liksom, man kan inte göra på samma sätt om och om igen och förvänta sig ett nytt resultat. Men jag tror inte heller att det är samma människor som ställt till det rätt människor till att rätta till problemen. Det behövs ny kraft, nya vindar. Och jag tycker det är positiva tecken när vissa kommuner nu mer och mer börjar samarbeta med varandra över partigränserna på ett sätt som man inte vill göra upp i riksdagen. Och faktiskt vågar börja sätta ner foten för att det är svenska lagar och regler som gäller. Kyrkan har varit avskild från staten i evigheter. Vi ska inte importera andra religioner som ska styra och ställa krav här. För den anpassningen ger bara mandat till att de kan utöka sina kretsar och sin kraft. Och framförallt så är det ju så också att om man har läst på eller vill se någonting så de som lever med sina dogmer är inte villiga att dugga att ändra på sina dogmer, utan de kräver istället anpassning av andra till just de dogmerna, religionerna eller vad de nu håller på med. Så att vi behöver ju faktiskt återupprätta landet. Att de som kommer hit och ser den dit de kommer, liksom vi gör när vi åker utomlands. Och det får vara slut på det här medberoendet. För det är ett sjukdomstillstånd. Så jag bara önskar att vi ska friskna till i det här landet. Människor och grupper ska friskna till och faktiskt börja tänka efter själva istället för att gå med de här dogmerna. Och det gäller alla som är innanför landets gränser. Det var lite tankar från mig. Jag önskar en frisk och vettig dag. Hej!